Berätta, ny säsong. Ja. Hur känns det? Alltså jag är så glad att jag kom hem i ett stycke. Så kan man ju säga. För att jag har testat på saker som har varit... Jag hade aldrig kunnat ana hur jobbigt och tufft det skulle vara. Det var ju lite puckat av mig eftersom jag skulle testa världens tuffaste jobb. Att jag trodde att det skulle bli en lätt match. Det trodde jag inte, men att det skulle vara så jobbigt och att jag skulle vara så rädd, det fattade jag nog inte på förhand. Jag förstod heller inte hur mycket jag skulle panikskratta, för det har också varit en slags reaktion hos mig. När jag skulle vaxa en kvinnas könsorgan och råkade då hälla vax på hela... Alltså, över hela klitoris, helt enkelt. Och där ska man inte vaxa. Det är håret som ska bort, inte klittan. Som jag brukar säga på min salong. Nej, men och då fick jag så här, du vet när man vet att man gör bort sig. Och så, då hade jag, då, jag kunde inte sluta skratta. Då var jag bara så här, det har varit väldigt många sådana gånger när jag har varit tvungen liksom springa ut ur rum för att jag sitter och skrattar så mycket. Så det var ju härligt. Så jag har varit livrädd och jag har varit superglad. Det låter som att du har haft en bra jobbsäsong. Alltså det var hemskt. Det var ju så fruktansvärt tungt. Jag har ju grinat också av rädsla. Det var länge sedan jag gjorde det. Men jag är väldigt, väldigt höjdrädd av mig. Så att alla jobb som var på hög höjd, som när jag skulle putsa fönster på 100 meters hus, på 32 våningen var det. Att fira sig över den kanten då, där i det ögonblicket så då var det väldigt mycket att jag undrade vad jag höll på med. Varför hittade jag på ett sånt här program? Det var väl dumt i huvudet av mig. Men nu i efterhand tycker jag att det är himla roligt att se. Och det vart lite som KBT, jag är inte rädd för att gå ut på balkongen längre. Den höjden klarar jag av alldeles utmärkt nu. Gud vad härligt. Ja. KBT är betald. Grattis. Ja, precis. Nej, men du, är det någonting som har kommit upp som du kanske inte har velat göra som du har tackat nej till? Det har absolut funnits jobb som jag inte har klarat av, till exempel att mata krokodiler. Jag trodde inte att den fysiska reaktionen skulle vara så stark, för jag tänkte att så här, om jag ser dem och jag visste att de var farliga och livsfarliga. Alligatorer, de flyr från människor. De är naturligt rädda för människor, eller de har inte människor som föda, men krokodiler går ju till attack. Och att stå med typ en selfiepinne med en kycklingbit längst ut och stå så här och liksom lite provocera den så att den ska hugga efter kycklingen. Det gjorde jag en halv gång och sen så var det som att jag kunde inte styra över mina reaktioner. Helt plötsligt så gör min kropp så här. Och bara så här, jag bara försvann. Alltså det var så här, och efteråt var jag så här, alltså jag hade ingen kontroll över mina impulser där. Så det klarade jag ju inte av. Jag kan inte säga att jag var en bra krokodilskötare. Blev det KBT efter det? Det kommer att behövas. Men jag tror aldrig... Jag ska nog inte helt enkelt vara i krokodilburar i framtiden. Jag tror jag skiter i det. Låter sunt. Du, hur hinner du allt? Det känns som att du jobbar sjukt mycket. Ja, det ser väl ut så när det är ihopklippt så där. Men nej, alltså jag såg fram emot att vara ledig. Det ska jag inte sticka under stolen med. Det är lite svårt att hitta balans i det här jobbet för att det är väldigt stötvis. Men nej, det går bra. Som alla så här projektanställningar så går det ju, alltså det funkar ju om du får vila sen. Om du får lägga dig ner och titta på hela säsong 2 av Billions när du är klar. Ja, då går det fint.